Är jag död? Lever jag? Ta det lugnt, Apes. Du lever. Alla överlevde flygplanskraschen. Men Mikael, ta oss härifrån nu. Du är ju Gud. Gud? Ja, men admin då, om det ska vara så jävla noga här, besserwisser. Ja, jo, men jag orkar inte. Nej, jag insåg ju snabbt efter kraschen att vi var tvungna att jobba tillsammans för att överleva. Men det var ju bara Stansite som höll med mig. Istället så valde ju de andra Dundrumens förslag. Döds Robinson. Ja, då är vi överens. Vi kör Döds Robinson. Alltså det här känns otryggt, hejdlöst otryggt. Lugna ner dig, Antivolley. Ingen kommer rösta ut dig i dödsråden. Nej, du är så jävla söt, Ante. Åh, herregud, Antivolley är som ett litet marsvin. Han är supercuters. Alltså, jag sitter här. Vi vet. Hallå där, grabbar. Vi gick direkt fram till grabbarna i Dunderhumor. De verkar, precis som vi, vara avslappnade och lugna killar. Ja, men alla ska dö. Alla här kommer dö. Vi ska döda alla. Det är döda eller dödas. Ja. Boom, boom. Japp. Fint väder. Jo, vars. Så, ni är alltså psykopater? Ja, typ, mer eller mindre. Fast, jävlar, hur söt är inte Antivolley? Så söt. Vi är ju BFF med Dunderhumor. Vi har beslutat att tillsammans starta en pakt. En riktig supermakt, va? Alla ska dö.